Pluspoäng. Hur som helst ser du. Det är bara på den där blåa som rör sig man får minus. Ingen mer. Visst är vi coola? Applåder. Själva spelidén var att vi skulle att vi gjorde det, man skulle akta sig för hajarna. Så skulle vi lägga in vad heter det, på poäng, men vi kom inte på något bra sätt så då kom vi på stjärnorna. Starta. Med hajarna har vi gjort en och kopierat. De åker runt i Steam. Ska man akta sig och sen om man nuddar hajarna så då dör man och då blir det då säger fisken hjälp och då blir det game over. Så får du börja om med 0 poäng. Varje gång du rör en Precis som en katt. varje gång du rör en stjärna får du 1 poäng. Är det ett svårt spel? Det är rätt så svårt ibland för ibland kommer hajarna upp på samma ställe och då kan man bli instängd. Ja, precis. Det ser ut som man är risigt till nu. Ja, det är ner. Det kan gå ner och gömma sig i sanden. Brukar ni spela spel? Oops, nu ligger du risigt till. Du fick bara 6 poäng. Vi har gjort ett spel. Man är den och den fisken och ska akta sig för den här hajen. Akta dig Nordqvist. Den lilla fisken. Han blir så rädd för hajen så han håller på att flyta på sig hela tiden. Gjorde vi Får vi se vad det fungerar. Men fett. Hur styr man? Går inte att styra fisken. Vad gör du? Hjälp! Går inte att få tag på fisken. Det dras av poäng om man träffar samma ställe. Det är som fotboll. Så Det är stenar. vem är det som ska bli träffad av stenarna? Han har gjort stenarna. Hajen, säger jag. Det som är där uppe då? Det som är där uppe? Den båt som släpper stenarna. Aha, ja. Ska vi se om det funkar? Pappa, spela! Sätt på skiten. Nej, men vi har krympt fisken. Aha. Men det är inte här, för det här är ju spart på. Men den har ju pajat! Man förlorar ingen poäng. Vi sa ju det. Han förlorar ingen poäng. Spelandet, det går ut på att undvika harpuner som det kallas. För att man ska inte träffa en fisk som man styr. Man kan få poäng genom att röra den här rosa. Man ska försöka få upp till 500. Ja, och så är det... Nej, 700 är det. Hur mycket får man för en fisk? 25. 700. Och så är det en skadeskylt där nere, det är på 50. Om den går ner på 0 så är det game over. Akta dig Arvid det. Jävlar med 100 kills. Och just det, jag glömde. Varje gång man förlorar ingen poäng av allt. Du får inte poäng. Höll du bara skimma till den där fisken, nu har du vunnit. Man dör ju inte, det får ju... Yay, 1000. Ja, men då har vi ju fel. Större än. Den här pilen betyder större än 1000. Så är det precis 700. Ja. Står det 700 då är det inte större än 700. Är det den här man trycker på? Ja, och sen så på flaggan. William. Ja, då kommer skadorna.